på dig lurarna, Sådär. ta på dig träskorna. Nu kör vi tycker jag, Henrik Nu kör vi. Mitterman. Ljudet är perfekt, micken sitter bra. Vad vill du prata om idag, doktor Mitterman? Att Sverige är fantastiskt. Svensk ekonomi, en hyllning. Så här ser det ut. En flagga. Är du doktor förresten, på riktigt? Nej, det är jag inte. Nej, det är du inte. Men jag tycker om det i alla fall. Ädelmetallbubbla, Pentagon pizza och en kickboxande hemlig gäst. Välkomna till Börser. Var är du någonstans, Henrik Mitterman? Jag heter Gabriel Mellqvist, nu har jag sagt ditt namn så många gånger. Men var är du? Jag befinner mig på Limhamn i Malmö för att bland annat bevista eller vara med om öppningen av Börshuset som har renoverats ordentligt. Fantastisk byggnad i centrala Malmö. Och de som lyssnar men inte tittar på den här podden vet inte att Henrik Mitterman nyss har viftat med en Sverigeflagga. Har du blivit rasist? Jag har inte blivit rasist, men jag har varit på handbolls-EM som går av stapeln här i Malmö och hejat på Sverige. Handboll som ju är intressant även ur ett börsperspektiv har vi konstaterat tidigare som har fostrat så många fina företagsledare. Kommer du ihåg vilka? Ja, Hans Westberg på Ericsson förstås. Det fanns en gång i tiden något som hette handbollsportföljen i Börslunch där man valde just bolag med handbollsspelande vd:ar. Per Johansson, hedgefondsprofilen från Boden är ett annat handbollsspelande exempel. Det finns flera, jag kommer inte på någon på rak arm. Anders Nissen, grundare av Pandox, dessvärre inte med oss längre. Peter Nilsson, vd på Trelleborg. Också en stor handbollsspelare på sin tid. Patrik Andersson, som ju var vd på Loomis och nu är styrelseordförande på AAK. Också en fin handbollsspelare. Och sen har vi vår kompis, poddens kompis Jan Wivstrand, före detta chefredaktör på Dagens Nyheter. Som också är med bland annat i handbollslandslagets styrelse. Vet du att Fredrik Lundberg i Handelsbankssfärens starke man kanske inte får säga Handelsbankssfären längre, men i världensfärens starke man har spelat junior SM i curling enligt mina källor. Ja, men det tror jag också. Just det. Om man spelar idrott duktigt så kan man få en medalj i guld, silver eller brons. Ädelmetaller börjar jag tröttna på att ta upp, men det är ett så galet rally nu så jag tänkte ge det ett försök ändå. Guldet upp till 5555 när vi spelar in det här på torsdag morgon. När du lyssnar på det på fredag så är det garanterat 6000 eller mer. Kopparpriset var upp 6% i morse. Det är riktigt galna rusningar inom metaller. Jag noterade också att Boliden öppnade upp 3% samma dag, alltså torsdag. Och börja undra om det inte svänger lite väl mycket på börsen. Det svänger definitivt för mycket på ädelmetaller. Jag börjar undra om vi kommer att få ett hiskeligt och ruskigt avslut på det här. Jag undrar också om börsen är liksom allt för svängig just nu. H&M rapporterade på torsdagen, rasade först och kommer sen att hämta sig. Väldigt slaget tycker jag. Mm. Och sen har vi de här andra bolagen, Intrum, som gick upp som en raket och sen föll pladask. Det kan man ju förstå, för Intrum rör sig alltid och Intrum är helt obegripligt. Jag tyckte det var bra. Man kommer nya mål, man verkar inte vilja göra någon emission utan man verkar vilja klara sig ändå. Det borde vara bra för Intrum, men det är ju som en Sinch-aktie som rör sig extremt mycket och det är så många parametrar där. Lustigt att du nämner det där med Boliden tycker jag. För det är ju en fascinerande aktie. Jag lyssnade på en intervju i Privata Affärer, Helene Rothstein som intervjuade vdn Staffas där, en riktigt lång intervju. Väldigt intressant. Det här ju också berättar om problemen som uppstår när man saknar en huvudägare. Alltså det är ju en utmaning att sakna en huvudägare, men det betyder också att man måste ha sin balansräkning i ordning. Han kan inte tillåta sig någonting annat för liksom han vet inte ifall det kommer in några pengar ifall det skulle behövas. Ja just det, man kan inte ta in pengar. Det är intressant. Apropå svenskar som vunnit tävlingar så är Mikael Staffas, nu är matematik ingen idrott, men han är ju lite av ett mattegeni som vunnit tävlingar. Jag tror också flera i hans familj gjort detsamma. Han är också mångspråkig, flytande ryska och en läsare. Precis som du Henrik Mitterman så tycker han om att läsa väldigt mycket. Och en resenär. Resenär och renässansmänniska. Han är med i en klubb för människor som har ambitionen att besöka alla världens länder.
kan det vara 200 länder i världen nästan? Jag tror lite färre kanske, men han har enligt den här intervjun då med Helene Rothstein har han 3 stycken kvar. Ja, det är ju helt otroligt. Sen skapas det nya länder och länder försvinner ibland, men Ja, det är sant. Grattis till det. Det måste varit roligt att följa med honom till franska Guyana eller Surinam eller andra exotiska destinationer. Eller inte. USA har haft en intensiv rapportsäsong, också där stora rörelser. Meta var upp 7 eller 8 och Microsoft var ner 7. Tesla brukar vi prata om rätt mycket. De sålde 418 000 fordon i Q4, ner med 16% från Q3, och det känns lite som att Tesla ska sluta att hålla på med bilar. De ska sluta tillverka 2 modeller och bereda plats för robottillverkning istället. Det här är liksom första gången nettoomsättningen backar på helår 2025. Mycket som är speciellt i det här bolaget. Men så länge framtidstro och AI är hett så går det väl inte så dåligt i alla fall på börsen. Exakt så. Det är fascinerande att se hur man liksom gradvis försöker lämna det här med bilarna, och nu är det, om det ska vara någon form av bil så är det robottaxi, va? Ja, och det är väl hett, och det kan jag tycka låter lite trevligt med robottaxi, slippa köra själv. Håller helt med. Jättetrevligt. Kan man skriva artiklar eller börspoddar eller lösa sudoku istället? Ja. Framtiden är så ljus alltså. Jag läste en väldigt intressant analysrapport häromdagen som visade hur, om man har investerat $100,000 i S&P 500 2003, alltså för 23 år sedan. Ja. Är du med mig? Det verkar inte som du koncentrerar dig på mig. Jag ber om ursäkt. Fortsätt. Jo, om man då hade varit fullinvesterad sedan 2003 under de här 23 åren. Fel. 2003 till 2023, så det är 20 år. Fullinvesterad, då har $100,000 blivit $567,000. Ja, det är anmärkningsvärt och mycket. Ja. Men om du har missat de 10 bästa dagarna, då är avkastningen bara hälften. Då går du från 100 000 till 259 000. Så om du liksom har försökt spela smart genom att undvika dagar som du känner att här är det ångest och sådär, och så missar du de där bästa dagarna, som alltid liksom, då har du bara fått hälften av avkastningen. Och hur går det om man missar de sämsta dagarna då? Det förtäljer jag inte historien. Men om man istället missar de 20 bästa dagarna, då går vi från $100,000 till 155. Och om man missar de 30 bästa dagarna på 20 år, då är man flat under de här 20 åren. Så rådet till våra lyssnare är att inte missa de 30 bästa handelsdagarna på er, 20-åriga investeringshorisont. Missa, alltså ett råd är ju att vara investerad. Man kommer ju tillbaka till det där, det är väl Warren Buffett, att man ska inte tajma marknaden, utan det är time in the market som spelar roll för avkastningen. Om man inte har den där fantastiska förmågan att kunna avgöra vilka dagar som kommer bli toppen och vilka som blir botten. Warren Buffett sa följande till Harvard-studenter han föreläste för 1998. Guld, det gräver man upp ur marken i Afrika eller någonstans. Sen smälter vi det, så gräver vi ett annat hål, begraver det igen och så betalar vi människor för att stå utanför och vakta. Det finns inget användningsområde. Någon som tittar på guld ifrån Mars skulle klia sig i huvudet. Ja. Och det var ju fel, för guld har gått bättre än Berkshire Hathaway och andra investeringsformer man kan tänka sig. Fast han kan ju ha rätt i grund och botten. Jag vill nämna en annan kort. Jag har precis fått en rapport ifrån Henrik Ekenberg, en trader som skriver analyser som han säljer. Han nämner i alla fall att kopparefterfrågan väntas ligga på 42 miljoner ton om 15 år, upp 50% från idag, medan utbudet kommer bara ligga på 33 miljoner ton 2030 innan det börjar sjunka. Så att det finns alltså en stor strukturell brist i korten på koppar som är mycket värre än den oljebrist som triggade 70-talets oljeprisuppgång. Intressant reflektion tycker jag. Jag tycker kopparprisutvecklingen som jag nämnde tidigare på 6% idag är knasig och galen. Men det verkar ju finnas någon slags riktig
utbudschock framöver så kanske det är rätt att investera lite av de här pengarna man ska investera alltid på marknaden i gruva och ädelmetallsutvinnare. Som Boliden. Då kommer man lätt tillbaka till gamla klassiska Warren Buffetts citat. Du läste säkert Magnus Dagels fördjupning i Dagens Industri häromdagen om Warren Buffett och Berkshire Hathaway. Där han också har olika klassiska Buffett-citat. Regel nummer 1, förlora aldrig pengar. Regel nummer 2, glöm aldrig regel nummer 1. Jag vet inte, jag tycker investeringsvärlden är så full av helt oanvändbara citat och visdomsord. Vad ska man göra med den kunskapen? Ja, men säg så här. Okej, vi tar nummer 2 på Buffett som jag tror som kanske är den mest kända och som jag tycker mycket om. Var rädd när andra är giriga och var girig när andra är rädda. Ja, det tror jag inte heller stämmer längre. Jag tror det är därför sådana som jag aldrig tjänar några pengar. För att nu tycker jag att det är för hett. Ädelmetallerna har gått för mycket. Man kan inte vara där. Tesla. Allt som går uppåt fortsätter ju att gå uppåt. Jag undrar om inte marknadsdynamiken är annorlunda än när visdomsordet myntades och att det här kanske inte riktigt stämmer lika väl längre. Det tror inte jag ett skit på. Vadå? Det är väl precis detta. Alltså när blod flyter på gatorna, det är då man ska börja se att det finns någon möjlighet. Liksom. Nej, men det flyter ju aldrig något blod på gatorna längre. Jo, men det gör det. Alltså, vi har ju varit med om krascher och kriser. I april en kortis. Ja, men det var en kortis i och för sig, men ändå. Ja. Så hade vi ett mini-april här om veckan, men det är ju redan bortglömt. Just det, April Light. Ja, jag är skeptisk. Jag satt upp och tittade på Fed-presskonferensen för jag tänkte det kommer ge bra material till podden. Första gången han möter marknaden sen sin upproriska och revolutionärt lagda video. Ja, det var väl att ta i, men han har ju släppt en video, Fed-chefen Jerome Powell, där han slår tillbaka mot Donald Trump. Den här kom väl tidigare i januari. Under presskonferensen igår så undvek han helt att svara på frågor rörande centralbankens oberoende. Han gav bara ett kort principiellt uttalande om varför det är bra med oberoende centralbanker, men han gick inte på någonting och det blev nästan komiskt. Journalist efter journalist, Wall Street Journal, Bloomberg försökte liksom mjölka honom och när Financial Times skulle ställa sin fråga så sa hon, jag antar att jag inte kommer få något svar. Give it a try, sa Fed-chefen. Och sen så svarade han att han inte kunde svara på frågan som följde. Då gällde det dollarn och hon frågade om den svagare dollarn och då sa han att det är Treasury, det är Finansdepartementets boll, inte centralbankens. Det tyckte jag var konstigt för här pratar vi alltid om att svag valuta gör att man importerar inflation och det borde påverka penningpolitik och Jerome Powells jobb också. Kanske blir den svaga dollarn snart en räntefråga också för Fed-chefen. Ja, men det borde bli det. Det är precis som du säger. Alltså, de kommer importera mer och mer inflation. Det blir dyrare för amerikanerna. Men Donald Trump uttalade ju också igår att han tycker att dollarn är på en fin resa. Ja, för han vill ha en billigare dollar. Ja, men fast han vågar inte säga det på det viset. Men det är ju det han vill ju. Ja, det är det han vill. Men det borde ju vara inflationsdrivande. Så att det borde ju finnas en väldig inflationsoro. Och det borde ju... Man kan ju fråga sig om någon vill äga aktier eller statspapper i USA om man tror att dollarn är på väg att bli svagare. För då vet du ju att du kommer att gå med förlust eller att få din vinst urholkad i alla fall. Ja, och är inte det stora? Jag menar, vi pratade ju förra veckan om den här danska pensionskassan som lämnade USA och sålde en del amerikanska statsobligationer. Alecta gjorde detsamma, inte med samma belopp men ändå. Detta är ju den stora trenden och jag tror att fler och fler av de här allokeringskommittéerna som är lite mer långsamma och strategiska, analytiska än daytraders nu kommer att träffas och föra en diskussion om de här sakerna. Och flykten från USA är ju här ett kompakt motstånd mot dollarn, mot amerikanska treasuries, men det ska man också komma ihåg att det är ju en consensus trade. Alla är pessimistiska vad gäller den amerikanska dollarn. Inklusive jag själv. Men jag är mycket medveten om att man inte är ensam. Flykten från New York, kommer du ihåg den? Gammal Kurt Russell-film, postapokalyptisk. Just det. Kanske man skulle gräva upp. Jag såg, det finns en annan film om inbördeskrig i USA. Ja, men har du inte sett One Battle After Another? Det handlar ju lite grann om det. Leonardo DiCaprio i morgonrock, narkoman, gammal frihetskämpe eller terrorist beroende på hur man vill se det som. Ta sig an Sean Penn som är en muskulös men
rasistisk militärman. Se den. Vår producent ville gärna att jag skulle lista mina 5 bästa postapokalyptiska filmer, och det ska jag göra i en annan podd, men inte just nu. Jag kan lista mina favoritfilmer om Wall Street också en annan gång. Då har vi haft som tema, eller vi har pratat om att vi skulle ha det som tema en vacker dag. Ja, så men tror så jag har jag det aldrig rann ut i levererat. sanden. Inte jag heller. Så är det när män gör saker. Då kommer man på bra idéer, men det är aldrig någon som följer upp och ser till att det faktiskt blir gjort sen. Då har vi 2 filmteman att återkomma till. Det blir väldigt bra. Working Girl är i alla fall min favorit Wall Street-film, men det vet ju alla. Även om Trading Places också är väldigt bra. Jag ska prata lite mer film snart, tänkte jag. Men du, Christopher Waller, han röstade emot och ville se en sänkning på onsdag kväll inför Fed-beskedet. Att folk reserverar sig mot centralbanksbesked, det händer ju ibland och vi brukar kanske inte bry oss så jättemycket. Men det här fick honom att klättra från 8-14% på Polymarket i deras lista över vilken som blir nästa Fed-chefskandidat. Rick Reeder som är investeringschef inom räntor på BlackRock är fortfarande liksom nummer 1. Men det är intressant att en positionering på ett räntebesked nu används för att visa pappa Trump vem som är mest lojal. Ja, väldigt intressant. Det är ju roligt när man har lite tråkigt att gå in på Polymarket. Ja, det finns alltid något där. Man ska vara uselt för spel. Alltså om AI dödar IT-konsulterna så kommer väl Polymarket att döda bettingbolagen, tänker jag. 2 teman vi borde följa upp i ett framtida poddavsnitt som vi aldrig kommer att göra. Sant. Som vi aldrig kommer att göra. Kan det vara ett avsnitt? En lista över saker vi lovat att göra men aldrig gjort. Och så gör vi över den listan så blir det liksom ett metakonstverk. Vill du höra ett brev? Det kom ett brev. Ja. Från Selma Lagerlöf. Mm. Nej, det kom ett brev medaljen. från en Selma Lagerlöf-entusiast i Mårbacka-bygden. Och de skriver så här: om ni läser boken Världens modernaste kvinna så kommer ni upptäcka att hon skulle kunna bistå er i podden med sina innovativa idéer. Bilar, radio. Hon tog in kokosflingor i de svenska bakverken. Tycker jag låter fantastiskt. Ja, där måste vi fördjupa oss lite. Ja, vi återkommer till ett Selma Lagerlöfs avsnitt. Anders Zorn var också före sin tid. Han var först i Mora med telefon, bland annat. Väldigt, ja. Erik Thedéen skrev en debattartikel tillsammans med lite kompisar till honom i Dagens Industri om vikten av att ha bättre koll på hushållens förmögenheter. Jag är förvånad över att det där inte uppmärksammas mer. För det är ju ett jäkla otyg. Han tänker så fel här. Han tänker som en myndighetsperson. Att det är kul att ha ordning och reda och vi ska veta allting och vi ska ha statistik. Men det man glömmer här, det är att då får vi ju ett register som terrorister, kriminella sannolikt kan använda. Det finns en risk för det. Det är nummer 1. Nummer 2, det är klart att det här öppnar ju också upp sen för förmögenhetsskatter och annat som är otroligt skadligt för svensk ekonomi. Det är bara att titta på Norge. Och det ska vi göra snart, men min observation är att han är ju en myndighetsperson. Så han är ju chef för en stor myndighet. Jag vet, men tidigare var han ändå liksom moderat och liksom engagerad i de frågorna. Men vi har ju haft förmögenhetsregister i Sverige i alla år fram tills att man tog bort förmögenhetsskatten. Karl-Bertil Jonsson hade inte kunnat göra sin välvilliga julodyssé om det inte hade funnits en taxeringskalender att utgå ifrån. I och för sig, han hade kunnat gå på inkomst och inte på förmögenhet. För inkomst finns ju fortfarande att läsa sig till. Det är hemskt. Det finns få länder i världen utanför Nordkorea och Kina där myndigheterna har bättre koll. Ja, men jag kan förstå den principiella diskussionen. Nordkorea och Kina är ju dessutom mycket, mycket värre. Jag tycker hittills inte att jag haft så mycket illa av att Sverige som offentlig myndighet har bra koll på mig. Jag tycker tvärtom ofta att det är väldigt praktiskt med registersamordning. Det är bra i brottsbekämpningshänseende. I USA är det alltid en himla röra att inga myndigheter verkar prata med varandra. Du måste stå i 12 olika köer när du vill få någonting gjort. Ja, men jag tycker vi har ett fantastiskt skatteverk. Jag har inga problem alls med det. Men jag menar, vi har ju register som Hitta och Eniro och så vidare. Den publika insynen för kriminella är ju
omfattande. Och det är ju rätt beklagligt. För det är inte det oskuldsfulla Sverige som vi kanske hade för ett tag sedan. Nej, men värdet är större för att vi har ju också, jag tycker vi har insyn för journalistik, offentlighet, och jag nämnde på polisväsendet tidigare, så att det finns ju brotts- och korruptionsbekämpande enheter gynnas ju av det också, så att i kombination med ett starkt och välfungerande polisväsen så borde det vara bra med öppenhet, kan jag tycka. Svår diskussion, jag förstår vart du vill komma. Kul att vi har så bra myndigheter. Du nämnde Skatteverket, jag vill nämna Systembolaget också. Fungerar jättebra. Nu vänder vi blad. Berätta om rapporterna istället. Ja, men de här galna guldrusningarna som jag pratar med, de verkar ju faktiskt synas i Epiroc och Sandviks rapporter, att man liksom nu ser orderingången komma. Så att om vi har gått och väntat på en massa saker, vi väntar på konsumenter och allt vad vi brukar prata om. Här är ju något som händer på riktigt, och det tycker jag är bra för båda de bolagen. Verklig efterfrågan för svensk industri, riktiga jobb. Sen är det ett problem att de här två aktierna är ganska dyra. Sandvik har rusat över 50% och Epiroc är inte billigt. Men vi har snackat mycket om det. Jag tänkte vi ska lyssna på ett klipp där Forbes Goldman, börsens kanske starkaste namn, han är analytiker på Pareto och pratar lite om spridningseffekterna. Absolut, och metallpriserna är kanske den bästa ledande indikatorn för orderingången i våra gruvbolag. Och så ser vi här att guldpriset är upp runt 80% på 12 månader och kopparpriset upp 40%. Och när man kollar exponeringen, vad våra gruvbolag är exponerade mot, så är ju 60% av deras gruvaffär exponerad mot guld och koppar. Så det gör ju att så länge metallpriserna fortsätter att se ut så här, så kommer man troligtvis behöva revidera upp sin estimat ett tag till. Forbes Goldman såg också lite obekväm när jag frågade honom om det här med börsens bästa namn. Jag tror han får höra det ofta. Det var i alla fall ett väldigt bra verkstadsbörslunch vi hade i tisdags. Volvo är väl inte dyrt, men har stigit kraftigt senaste halvåret, upp 14%. Mycket fokus på utdelning i det bolaget, men jag tycker liksom att rapporten var stark. Man höll emot i marginalerna. Efterfrågan i Nordamerika på lastbilar, som har varit en svag punkt, verkar se bättre ut. Kanske ska den amerikanska konjunkturen liksom vända upp nu. Så som flera svenska industrijuveler går faktiskt bra. Sverige är ganska fantastiskt. ABB hade stark orderbok också. Men så du är positivt överraskad så här långt vad gäller rapportsäsongen? Ja, inte odelat, men jag är positivt överraskad. Särskilt som valutaeffekten som är betydande. Det verkar ju som att valutan kostade bara Volvo 2 miljarder. Ja. Det verkar ju som att marknaden ganska gärna struntar i det fortsatt. Jag tror ju att det kommer fortsätta bli värre. Dollarn har ju fortsatt försvagas. Kostar väl 8,80, 8,90 när vi spelar in det här. Så jag kan tycka det är lite konstigt. Jag kan också ligga vaken på nätten och tänka att det är inte bara en siffra eller liksom en post i intäktsredovisningen. Det någonstans gör ju en stark krona att konkurrenskraften blir lite sämre för svensk exportindustri. Och det borde ju leda till ökad försäljning också på sikt. Men det är nog ingen som verkar dela den oron riktigt än. Men bolagen är ju ganska duktiga på att så kallat valutajustera. Så att man liksom förtydligar att det går ändå väldigt bra även ifall vi i kronor och ören har fått lite mindre intäkter. Är det marknaden som är förlåtande där? Eller är det liksom... Ja, men bolagen är bra på att valutajustera, de är bra och marknaden är bra på att förlåta. Det är väl en gåsmarknad, det är förlåtande till sin natur. Ja, det är en gåsmarknad. Kolla här vad jag fick i present av min respektive Malin. En gås från Skanör. Jag vet vad jag kom på. Den var väldigt fin, vill jag säga. Visst är den? Ja. Jag är jätteglad för den. Den är handgjord från Näset någonstans. Näset. Finns ett Näset i Dalarna också faktiskt. Jaha. Ja. Populärt ortsnamn kan jag tänka mig. Det kan vi återkomma till. Vi kan göra en lista på hur många ställen det finns som heter Näset i Sverige. Gås baklänges blir såg. Har du tänkt på det? Nej, det har jag aldrig tänkt på.
Nej, det är ju liksom motsatsen. Gåsbörsen går uppåt och om sågen kommer fram, då har vi problem. Ja. Då sågar man av gåsens hals. Ja, eller börskursen. Dometic till exempel, de möttes inte av någon gås, de möttes av en såg, eller en frysbox för den delen. Det är ju besvärligt med Dometic, är det inte det? Alltså, många älskar ju Dometic. Vi älskar Dometic, vi älskar Juan. Ja, vi tycker jättemycket om Juan som är vd och dessutom äger väldigt mycket aktier. Och vi hade ju honom som gäst i Börssur för 1,5 år sedan eller någonting. Och han är säkert en otroligt skicklig ledare, men han har inte marknaden med sig, samtidigt som det är ett problem med de där bolagen där man inte riktigt vet vad varumärket är värt. Alltså vi har ju, och inte minst jag, har ju tjatat en del om Thule och liksom Thule-familjen, och Thule-familjen stoltserar med sin Thule-takbox. Jag vet inte riktigt hur det är i den här subkulturen med husbilar, eftersom jag inte känner någon som liksom är med där. Jag har dålig koll på liksom, är det viktigt att ha Dometic-prylar i den? Du menar att de här människorna inte finns på Östermalm och på Rivieran? Nej, jag tror mer jag har en poäng. Jag tror inte varumärket är så himla viktigt. Jag tror kanske inte... Nej. Men det är snygga grejer. Jag tror också att fryslådor, att det inte är must have utan det är need. Det är liksom wants men inte måsten på något sätt. Okay. Det är kul att ha en snygg kylbox, men du kan verkligen skjuta på det om konsumenten är orolig. Och om konsumentens oro fick vi också höra faktiskt ifrån Axfoods vd Simone Margiles, ursäkta uttalet där, så här lät hon. Fokus på pris och prisvärde har varit starkt och präglat hela året, och vi tror fortsatt att det kommer prägla framåt. Sen ser vi en sänkt matmoms i år, och det ser vi positivt på. Det kommer öka kundernas konsumtionsutrymme, och kunderna har ju haft det tufft och de är försiktiga. Så att hur det kommer slut, det är svårt att säga om. Däremot så är det ju positivt för konsumenten. Men vi tror fortsatt på en försiktig kund faktiskt. Sen kan det ju vara så att det ligger i hennes intresse. Man har liksom Axfood äger Willys, du har lågprisprofil lite grann, så att det kanske passar dem med en försiktig konsument. Men jag tyckte det var intressant. I den här rapportfloden har jag försökt liksom utvinna tecken på konsumentåterhämtning, och det är väldigt blandat fortfarande i vd-orden jag läser. Långt ifrån enhällig uppgång. Lyko vinstvarnade flera sminkbolag. Vi har alltså danska vinstvarningar i samma sektor. Och H&M's aktie var inte bara bra, den var liksom blandad och svårläst. Så ja, fortsatt utmanande för Thule-familjen och andra familjer. Och det fick vi också svart på vitt i konjunkturrapport från Konjunkturinstitutet, där ju konsumentförtroendet backade lite. Det är på marginalen och säkert inom felmarginalen. Men ja, det är inte den där, alla är så övertygade om att konsumenten ska vakna till liv nu under 26, så vi har faktiskt inte riktigt sett det. Vi ser det ju i detaljhandelssiffror sedan tidigare, men jag håller med, jag läser också rapporterna på det sätt som du gör. Ja, och Hemnet kan vi slänga in där också. Verkar ju inte som att bostadsmarknaden som vi trodde skulle må så bra och sänkta räntor. Där tror jag fortfarande den stora laggen kommer att tynga ett tag till. Småbolagsåterhämtning var god dröj, konsumentåterhämtning var god dröj, bostadsmarknad var god dröj. Men Sverige är ändå fantastiskt, eller hur Henrik? Sverige är fantastiskt, måste man ju säga. Och jag tänker på det här med, vi har ju massor med problem i vårt land. Vi har gängkriminalitet och vi har integrationsutmaningar som det så vackert kallas, och vi har tåg som inte riktigt går i tid. Men vi har ett fantastiskt näringsliv. Och jag vet inte för jag vaknade på för gott humör häromdagen, men jag började tänka liksom, finns det något land i Europa som är bättre än Sverige vad gäller ekonomimatchen? Och då började jag resa lite i mitt huvud och började tänka, jag sitter ju bara nästan ett stenkast, men jag ser ju inte långt härifrån, ser jag ju över mot Köpenhamn. Alltså Danmark har ju bacon, design och läkemedel. Gott tycker jag, med bacon, och du blir inte tjock längre för du kan ta läkemedel. Och vi älskar dansk design, de har också tivoli. Ja, de har tivoli, det tycker vi om att vara. Leverpastejsmörgås med lite krispig bacon på toppen. Och sån här lite gelé och grejer.
Ja, kan vi Nej, inte jag åka håller till Danmark? Det låter ju fantastiskt. Ja, jag kanske ska ändra min analys. Men i varje fall, jag tycker, om man tänker svenska satelliter, ubåtar, medicinsk teknik och lastvagnar, det slår liksom svinproduktion, för att vara lite elak. Den finländska ekonomin står dessvärre fortfarande och stampar med svag produktivitet. Så det syntes i Telias rapport också, vill jag bara flika in. Fortsätt. Ja, okej. På vilket sätt då? Att den finska delen... Ja, finska delen går sämre. Ja, intressant. Så är det ofta. Ja. Så är det ofta i rapporterna, vill jag säga. Finland är återkommande svagt. Ja, sant. Då har du rätt i. Det hade vi ju i förra kvartalsrapporteringen också. Ja. Från en del sådana här riktigt konjunkturkänsliga. Alltså, apropå Malmö, Inwido var väl ett sånt som hade svårt just med Finland. Norge gör ju dubbelfel efter dubbelfel med sin kontraproduktiva politik. Lämnar walkover, skulle jag säga. Det finns liksom inte längre förutsättningar att starta högmarginalföretag där. Och på EFN så träffade vår reporter Ossian Gran träffade författaren till en väldigt uppmärksammad bok om just Norge, och det låter så här. Norge er jo egentlig blitt et samfunn som er arvinger. Med oljefondet så har vi 5 ganger årslønnen vår på konto. Og arvinger blir satt i et dilemma, for de kan ta genveger, enkle løsninger, eller de kan investere i fremtiden og bygge fremtiden. Og Norge har begynt å bli mer av den første type arvingen, hvor vi tar genveger, vi spanderer penger på saker og tror at det løser problemet, men det gjør ikke det. For det å løse problemer, det krever alltid tøffe beslut, og de gjør vi mindre av. Og over tid så svekker det norsk økonomi, og det har det begynt å gjøre. Ja, men där blev du väl glad, Henrik. Det här, nu kunde du slå in din norska dörr än en gång. Du älskar att kritisera Norge. Jag tycker lax är jättegott. Jag tycker att man åtminstone har gjort väldigt mycket rätt i sin välskötta oljeindustri, som jag å andra sidan tjatar om. Men nu börjar faktiskt oljepriserna komma upp. Och nu när den norska kronan är så billig eller så låg, så börjar jag tycka att det är allt mer intressant att lägga lite mer av min obefintliga portfölj på den andra sidan, den norska gränsen. Därmed inte sagt att Sverige inte är fantastiskt, inte minst när det gäller industri. Nej, jag tror man ska hålla sig långt borta från Norge. Alltså, Norge gräver sin egen grav. Dubbelfel efter dubbelfel. Företag och företagare flyr Norge, precis som man gjorde från Sverige på 70- och 80-talet, och som den här boken så pedagogiskt illustrerar. Det går inte att bygga upp ett Spotify i Norge. Det är helt omöjligt. Men jag säger ju inte att man ska investera i ett Spotify som inte finns i Norge. Jag säger att oljeindustri kan de ju, och där har du ju en prisfaktor som styr. Jag skulle nog säga att laxindustrin också mår ganska bra. Men på lång sikt, entreprenörskap, ja, de kan väl ändra sig. Det här har ju blivit en sån omdebatterad. Det är kanske nu du ska köpa Norge på botten. Om det finns något tecken på att de håller på att ändra sig, men de har ju precis röstat fram en regering som har valt att göra en copy-paste på Sveriges misstag på 70- och 80-talen. Så att nej tack till Norge. Jag går vidare, jag reser söderut. Tyskland har sina problem med för mycket koncentration på fordon och allt det där såklart. Brist på riskkapital, brist på el. Politiska orsaker bakom det mesta, men och med lite tur och med lite ambition så kommer de väl till rätta med det, men svårigheter här och nu för de stora länderna. Frankrike, katastrof, det vet vi ju, ett makroekonomiskt haveri utan dess like. Men ett underbart land att leva i, extra kul för mina föräldrar, pensionärerna, som tack vare en starkare krona nu får lite extra vin i glaset. Ja, jätteroligt. Jag älskar Frankrike, men jag tror att det är liksom det är vackrare på ytan än under huven. Får jag rekommendera Spanien då? Spansk arbetslöshet gick under 10% för första gången på 17 år. Och ekonomin går överraskande stark och har gjort så ett bra tag. Ja, men jag skulle ändå säga, alltså Sverige tar ju hem den matchen. Om vi tittar på fina företag. De har ju Baskien. Regionen Baskien är ju otroligt framgångsrikt och entreprenöriellt. Men på totalen, vinst igen för Sverige. Storbritannien,
Nu lämnar ju den annars så tongivande finansbranschen också London. Så att jag kommer fram till att Schweiz slår oss. De har liksom fina högmarginalföretag. Baltikum är ju såklart bubblare. Estland, Lettland, Litauen. Favoritländer på G. Men det är också lättare att komma från en lite lägre nivå. Detsamma gäller ju Polen. Så Estland, Lettland, Litauen och Polen som bubblare. Och Schweiz som tar hem första platsen. Men annars, vilket fantastiskt näringsliv vi har i Sverige. Du glömmer Veldhoven i Nederländerna. Ja. Där finns ASML som numera är Europas största bolag, rusade på börsen efter sin rapport i veckan. Något som för övrigt också gynnar svenska Atlas Copcos vakuumdel. Det bubblar i det nordiskt näraliggande landet. Sen vet jag inte om Holland i övrigt går bra eller dåligt. Det är väl säkert du som har gjort en färsk ranking. Ja, och du vet ju, det har vi lärt oss av en lyssnare av Börssurr att Holland är ju bara en del av Nederländerna. Jag vill be de andra delarna av Nederländerna om ursäkt för att jag har diskriminerat dem. Exakt. Nej, men vad är det jag vill säga? Jag vill bara hylla Sverige, svenskt näringsliv. Jag tycker det är viktigt att vi sträcker på oss lite. Vi har våra problem med de här sakerna som vi pratade om tidigare, men vi har ett näringsliv som är fantastiskt. Vilka är då konklusionerna för Börssurr? Ja, men det är kanske att man ska inte gå över ån efter vatten. Vi har en så fin börs. Låt oss hänga här och följa med alla dessa otroliga bolag ut i världen. Köp Sverige. Och köp Sverige, för då slipper ni dessutom valutarisken, i alla fall den direkta valutarisken. Sen finns ju den kvar för exportindustrin och skogen såklart ändå. Men ja, det har väl aktualiserats mer än någonsin att ditt pensionskapital kanske inte ska vara i dollar om du ska leva på pengarna i kronor. Däremot när du nämner Schweiz kan vi väl nämna att den schweiziska valutan har ju blivit den nya risk av valutan nu när dollarn inte längre är det. Nu har vi ju den här dynamiken som jag tror vi berörde sist, att börsen går ner, då stärks inte dollarn längre. Nej. Då blir det extra mycket pengar som flödar in i schweizerfrangen istället. Jag tror australiska dollarn kanske har en liknande funktion. Man får leta efter nya säkra hamnar och det känns som att de kan ha mer att ge. Jag tycker du ska titta på ett ABB eller en schweizisk aktie, ett Roche kanske, också för att få lite valutapush, men lägg de flesta äggen i den svenska gåsens korg. Gasportföljen slår allt. En vän i Helsingborg hälsar så här: vänta bara tills den svarta svanen får luft under vingarna. Har hört att den börjar bygga bo under diverse bråta av dåliga krediter. Men gåsen kommer förmodligen att frodas ett tag till. Klokt. Dåliga krediter, det är sånt, alltså om man tänker på vad som skulle få gåsen att tröttna, det är väl lite sånt. Jag tänker private credit, alltså man har effektivt hindrat bankerna från att bli allt för äventyrliga genom olika regleringar. Men istället så växer det upp liksom en parallellmarknad med så kallad private credit som är väldigt expansiv och har varit väldigt lukrativ. Men vem vet vad som döljer sig under det bråtet, för att återknyta till brevskrivaren. Jag tror att ett för snabbt dollarras är den nya svarta svanen. Ja. Jag tror också högre oljepriser. Kom ihåg Donald Trumps armada på väg till Iran. Han lyckades bra i Venezuela om man bara ser till oljepris och liksom marknadsmottagande och undantar de principiella humanitära diskussionerna. Jag berättade om pizza vid Pentagon nyligen och jag fick sen på X lära mig att det här är en riktig grej. En ganska etablerad spekulation. Det finns flera konton på X. Pentagon Pizza Report är det största, som följer aktiviteten på en rad restauranger och hämtmatställen i området. Det heter Pentagon City i centrala Washington. Papa John District Pizza finns där. Det finns en Freddy's Beach Bar också. Det verkar vara full fart på pizzabeställningen just nu. Kanske tyder det för ett Iran-ingrepp eller angrepp i närtid, rent av under veckoslutet, vad vet jag. Vad säger våra bedömare på Polymarket? Titta du. Någon som inte verkar orolig är Swedbank. Jag kan nämna kort att man aviserade en höjd utdelning i sin rapport.
Alltid kul med utdelningar, men extra kul i Swedbanks fall. Jag tolkar det som att man därmed blåser faran över för den amerikanska rättsliga process som har legat som ett bläck om foten för den här banken väldigt länge. Department of Justice har ju skrotat sin utredning. Det finns visserligen en myndighet till i New York som fortfarande utreder banken, men att man vågar dela ut så mycket pengar nu tolkar jag som att man ser det som utspelat. Och om Göran Persson och styrelsen har gjort bedömningen att faran är över, då är det nog det också. Fantastiska rapporter återigen från de svenska bankerna, även ifall en del av dem inte mötte förväntningarna. SEB pratar om då, eller? Ja, precis. Så kan det gå. På måndag, Henrik Mitterman, på måndag är det Groundhog Day. Jag pratade om filmen Groundhog Day måndag hela veckan. Det var liksom lite av ett tema på förra podden. Men det här är ju faktiskt en dag som infaller i början på februari varje år. Filmen handlar om en man som fastnar i en tidsloop och måste leva om samma dag många gånger tills han till slut hittar bot och bättring. Men Groundhog Day är en ceremoni där ett murmeldjur i staden Punxsutawney som ligger mitt i Pennsylvania lyfts upp utav ett gäng hattbeklädda män. Och sen tittar man på om murmeldjuret ser sin egen skugga eller inte. Och det här är ett stort spektakel som får enorm uppmärksamhet. Om murmeldjuret ser sin skugga så är det en spådom om att ytterligare 6 veckors vinter väntar. Om murmeldjuret inte ser sin skugga så blir det en tidig vår. Murmeldjuret kallas för Punxsutawney Phil, för övrigt efter orten där han bor. Det här är ju trams och vidskepelse och det är väldigt roligt i USA. Det är ju det, i filmen så är han där och filmar det här spektaklet. Men vidskepelse... Och han tycker ju det är så fruktansvärt tråkigt redan från dag 1. Och sen man måste återuppleva detta varje dag. Den tråkigaste dagen på jobbet, det mest förnedrande utelägget, den här små trevliga tv-innehållet. Ja, tills han lär sig uppskatta de små glädjeämnena i livet och finner förlösning. Ja. Vad har det här att göra med börsen då, förutom att det är en fantastisk film? Vidskepelse driver nämligen börsen och de år som murmeldjuret spår en tidig vår så går börsen bättre. 3 amerikanska forskare har tittat på historiken från 1928 till 2021 och har i en riktig vetenskaplig skrift kommit fram till att det funkar. Det skiljer 2,78% i avkastning på S&P. Så håll ögonen på Punxsutawney Phil på måndag eftermiddag. Och du kommer att rapportera om detta i börslunch eller kanske börsfrukost då på tisdagen om du sa vaknat till liv när du sänder börslunch. Vi återkommer. Jag vill läsa högt ur abstraktet i den här forskningsrapporten. The findings imply major and persistent irrational optimism of US investors revolving around Groundhog Day and spring prognostications. Kul ändå att börsen är så knasig. Ja. Vill du prata om en ny podd? Ja, det vill jag göra. Det vill jag verkligen. Får jag bara säga en sak? Jag åt lunch på Rish. De hade falukorv special häromdagen. Jättetrevligt. Då kom Kerry Group-chefen fram och sa att han tittade och lyssnade på varje avsnitt. Tyckte jag var väldigt roligt. Vad roligt! Det gör mig jätteglad. Ja, trevligt med fans. Särskilt fans som har riktiga jobb. Ja. Nu ska du få ta helg och jag ska kämpa vidare här tillsammans med en ny gäst, Henrik. Glad fredag. Vi har nytt på gång här på EFN. Häng kvar. Nu tar vi helg. Men du tar helg. Jag jobbar vidare. Ja, jag tar helg. Ja, okej. Ja. Du ska prata med Magdalena. Henrik Mitterman är borta. Magdalena Kowalczyk är i studion. Väldigt roligt att ha dig här. Kär EFN-kollega med ett nytt projekt, eller hur? Just precis. Det här kanske kommer lite som en chock, men alla potentiella börssurr-personer tittar ännu inte på börssurr eller lyssnar därför att de kanske inte kan alla ekonomiska fundamenta som man måste. Innan man börjar handla på börsen så måste man ju först ha ordning på privatekonomin. Och för att ha ordning på privatekonomin så måste man ju fatta vad är vad. EFN är ju redan jättevassa på näringslivsbevakning och vad gäller börsen. Nu tar vi liksom steget så att säga ett lager utåt. Att om vi kan göra
privatekonomisk koll tillgänglig för alla och faktiskt lite grann fylla luckor som vi vet finns i liksom financial literacy runt om i landet, så kommer vi göra både andra format mer tillgängliga, men också vi faktiskt förebygger dåligt mående. Jag trodde svenskarna var världsbäst på ekonomi. Alla har en aktiedepå, sparar i... Vad fick dig att tro det? Vad är det för siffror? Jag lever i en liten värld, går från EFN-redaktionen till Rish. Du besvarade just din egen fråga. Jag jobbar med ett annat format där jag reser väldigt mycket runt om i landet. Ganska bra bit från Nybrokajen och Rish. Det är inte fallet. Det finns väldigt många som far illa. Och med far illa menar jag så här, den praktiska konsekvensen av senare års inflation, ökade baskostnader. Nu ser vi också att personer som annars haft det ganska bra ställt, hushåll med dubbla inkomster, har också lite tajt att få ihop hushållsbudgeten. Och delvis beror det på att man saknar fundamental kunskap på vad har jag för avtal, vad har jag för abonnemang, vad kostar de, vad har jag för konsumentmakt och ytterst vilka fällor bör jag undvika för att optimera min egen ekonomi. Och i förlängningen kunna lyssna på börsor och ta till sig av kloka råd där. Jätteintressant, viktigt, roligt tycker jag att vi äntligen tar ett privatekonomiskt grepp här på EFN. Passar vår folkbildningsprofil. Sista frågan, hur går det med kickboxningen? Du menar thaiboxning? Är inte det samma sak? Ja, det är en egen podd. Ja, man kan säga att thaiboxning är på riktigt. Kickboxning är lite så Jean-Claude Van Damme stuntigt. Tack, jag är inte 22 längre, men jag gillar att slå och sparka på grejer och jag ska lära dig allt jag kan en vacker dag. Men först får du spöa okunskapen. Stort tack för att du var med här i Börsor. Vi ses i Fråga Magda. Det gör vi. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.